Nästa fredag anordnas en personalfest där personalen har fått tag på ett högtalarsystem av märket Franz Jäger. Detta inträffar samma fredag då vi ska ha en fest. Vi måste få tag på dessa högtalare. Jag vet vad ni håller på med. Det är jag som ska ha högtalaren. Jag har en plan. Men Sickan, vad gör du här? Charles Ingvar. Harry. Helvete! Ställ inte trappan! Trappan! Tajmad och klar. In i minsta detalj. 3, 2, 1. Vilket jävla ljud!